norrrädd? Ja, faktiskt. Det är ganska ovanligt att man är rädd. Nej, ska jag hjälpa. Ingen som tycker om nålar. Väldigt få som tycker om nålar. Så du har inte varit rädd förut heller? Nej, aldrig. De flesta upplever att det är ganska avslappnande. Mm. Att de sover bra. Ja. Kan må lite illa efteråt. Mm. Jag lägger mycket bedövning på näsan. Så att du kan känna dig bedövad. Här och händer ner i läppen. När jag vaknar eller? Ja, precis. Och även efteråt, ett tag kan man bedöva för att jag måste ta ut hud från näsan till den här. Och då kan man känna sig bedövad i överläppen, men det kommer tillbaks. Ja, okej. Okay. Men inga ärr syns. Nej, inga. Du har inte sådär jättehög puls. Så lite. Så. Nu sitter nålen på plats. Hur långt gjorde det? Lite bara. Det var inte så farligt. Droppet så att det får lite näring. Känner jag yr? Ja, brukar det bli så. Det är normalt. Så, ta några djupa andetag, för nu kommer du sova gott. Ja, den fina. Alldeles fina. Och så fortsätter den här. Ta några djupa andetag.